Vi egentligen är egentligen i mitten av att liksom definiera en helt ny kategori av bokförings eller klimatbokslut, och mjukvara. Och det här är liksom en kategori som vi är helt övertygade om kommer bli lika stor som vanlig finansiell redovisning. Då ska vi hjärtligt välkomna tillbaka till podden som heter Heja framtiden. Jag Christian von Essen. sitter i min Kitchen Studio på 23 i Stockholm tillsammans med Christian och Rönn. Välkommen till podden. Tack så mycket. Det är kul att vara här. Mycket kul att ha dig här. VD och medgrundare av någonting som heter normativ, som, som hjälper framförallt små och medelstora företag med sitt klimatavtryck. Det stämmer bra det, och framförallt också en del stora bolag också. Så vi, vi har, en, har byggt de senaste åtta åren vad vi kallar en carbon accounting engine. Det innebär att vi hjälper företag att räkna ut deras CO2-utsläpp och hjälper dem att ta rätt actions för att gå mot net zero emissions. Och det här gör vi då för uh, faktiskt några tusentals uh, företag nu uh, och, och hjälpa dem gå mot net zero emissions. Ja det är helt otroligt, ni, och ni är nu över hundra anställda? Ja snart är vi hundra anställda och uh, vi har kontor här i Stockholm, uh, London och Köpenhamn. Och bara för lite drygt ett år sedan så var vi 13 heltidsanställda. Så vi är verkligen liksom i mitten av en, ti en, en tillväxtresa just nu. Och det här med att rapportera på CO2-utsläpp, det är någonting som är absolut nödvändigt för att världen ska gå mot net zero emissions och undvika då en, en global klimatkatastrof som vi egentligen kommer gå mot om, om inte företag börjar mäta och ta rätt actions för att dra ner på på sina emissioner och bara igår till exempel så, så annonserades i, i USA att I mean, SEC, Securities and Exchange Commission, kommer att kräva uh, CO2-rapporteringar uh, i, i, liksom, I mean, SEC filings, alltså i, i årsrapporterna då, som skickas in till till SEC för, för alla listade bolag och vi har samma sak i Europeiska Unionen det har redan klubbats igenom att 50 000 uh, bolag kommer behöva uh, mäta sina CO2-utsläpp så man kan säga att det här med carbon accounting det kommer att bli lika stort som uh, financial accounting uh, och det är något som har väldigt stora konsekvenser för planeten att man mäter det här korrekt och, uh, och faktiskt uh, drar ner på sina emissioner. Och det här var någonting som ni såg då, du och din medgrundare. Och när var det här i tid som ni drog igång? Vi, vi startade för åtta år sedan då. Så det har varit en, en lång resa. När, när vi startade för, för åtta år sedan så fanns det egentligen ingen marknad. Det var väldigt få bolag som ens en gång tänkte på sina CO2-utsläpp eller hur man skulle mäta sina CO2-utsläpp. Så jag menar, vi är egentligen i mitten av att liksom definiera en helt ny eh, kategori av vad ska man säga, bokförings eller klimatbokslut, eh, mjukvara. Uh, och det här är liksom en kategori som, som vi är helt övertygade om kommer, kommer bli lika stor som eh, vanlig finansiell eh, redovisning. Uh. Hur ska vi se säga att det går till i praktiken? Då? Ni hämtar liksom finansiell data och översätter det till klimatavtryck på något sätt. Hur, hur går det till? Det så det går till är att bolagen tar och laddar upp all, all transaktionsdata ifrån sin huvudbok. Så när de bokför liksom för sitt ja men, finansiella bokslut, och balans och resultaträkning så Sen de in en massa data i ett, i ett bokföringssystem, i vad som kallas för en, för en huvudbok. Och den här transaktionsdatan kan vara allt från ja men, spendering på elektricitet eller transporttjänster, eh, leasing av fordon, inköp av, av varor, tjänster råmaterial. och Vad vi ber våra kunder att göra det är att ladda över datan ifrån sin huvudbok, alltså alla transaktioner in till vår plattform. Så tar vi och kategoriserar de här olika transaktionerna och estimera klimatavtrycken. Så alltså klimatavtrycken av inköpet av elektricitet eller uppvärmning av byggnaderna eller klimatavtrycken av menar, transporttjänster och annat. Och Det som vi ser som är så himla viktigt med att utgå ifrån den här finansiella datan som finns i de finansiella bokföringssystemen, det är att det är egentligen ett sätt att garantera att vi faktiskt tar med alla aspekter i, i CO2-beräkningarna. Så vad som är väldigt, väldigt vanligt idag, det är någonting som vi kallar för in, unintentional greenwashing, uh, som vi har pratat väldigt mycket om i internationella medier. Och det är när bolagen inte riktigt vet hur man ska räkna på sina CO2-utsläpp. Så man räknar bara på en liten delmängd. Man kanske bara räknar på CO2-utsläppen från elektricitet. Men det kanske liksom bara är 5% av bolagets totala utsläpp beroende på vad det är för, för bolag. Så genom att då analysera all sån här transaktionsdata så kan vi på något sätt ge en, en garanti att vi tar med alla viktiga aspekter i beräkningen. Och då kan man utifrån det hitta liksom olika hotspots. Då. Så till exempel kan man ju se om ja men, leasing av fordon kanske utgör en, en, en uh, stor del av ens totala utsläpp. Uh, då kan man liksom samla in mer um, exakt data från leasingbolaget och så kan vi föreslå olika actions som man kan ta för att ta ner på utsläppen. Man kanske elektrifierar sin fordonsflotta då, uh, till exempel. Uh, och, och Just nu så samarbetar vi med flera globala storbolag. Vi har liksom samarbete med brittiska regeringen och vi är även en del av FNs Race to Zero-kampanj tillsammans med några andra partners och hjälper just nu runt 4 000 små och medelstora bolag men även större bolag att gå mot net zero emissions. Men det måste vara väldigt svårt för er att ha koll på alla delar och översätta dem till klimatavtryck. Det blir någon slags genomsnittssiffror då ofta. För en, en sån här typ av datorskärm är ungefär så här. Det, det stämmer bra. Det blir genomsnittssiffror. Och där har vi liksom en stor databas på olika aktiviteter. Och det är de aktiviteternas CO2-utsläpp som amen, utsläpp från en genomsnittlig eh, datorskärm producerad i Kina till exempel eller eh, genomsnittlig utsläpp från, um, från potatis odlad i Polen. Um, så vi, vi har liksom en sån stor databas med flera miljontals datapunkter um, men i slutändan så blir det ju ett, ett genomsnitt och det är därför det som vi kallar för value chain engagement är så himla viktigt så med de här genomsnitten så kan man hitta hotspots. Man kan veta liksom vilka leverantörer, vilka kategorier har de största utsläppen och då kan man sedan engagera den typen av leverantörer till att faktiskt dra ner sina uh, utsläpp. Och uh, men sättet man gör det på och sättet vi har gjort det på det är att vi har precis lanserat ett, ett nytt verktyg tillsammans med, uh, med en, FNs Race to Zero-kampanj, våra partners, Exponential Roadmap Initiative, uh, Women Business Coalition, uh, SME Climate Hub, uh, ett, ett verktyg som heter uh, Business Car um, Carbon Calculator som gör det väldigt enkelt att bjuda in de här uh, bolagen i leverantörskedjan och också rapportera på sina CO2-utsläpp och också ta rätt actions för att ta ner på sina uh, utsläpp. Och Det som är lite intressant är att om man tar ett genomsnittligt bolag så ligger ungefär 90 procent av utsläppen i den här värdekedjan. Så för att svenska bolag till exempel ska kunna dra ner sina utsläpp så är det absolut kritiskt att de engagerar sin värdekedja och leverantörskedja och får den att gå mot net zero emissions också. Det man kallar för scope 3 då? Exakt, stämmer bra. Så kan jag bara vad bra med en kort genomgång av, av terminologin här mm. så uh, scope 1 det är bolagens interna utsläpp. Uh, så det kan ju till exempel vara utsläpp från fordonsflottan, utsläpp om bolaget själv producerar liksom elektricitet via en oljepanna. Det kan vara till exempel om du är uh, jordbrukare uh, och har en, en mängd liksom, kor så, så släpper ju de ut metangas då. Så allt det här som är inne i bolagets egna operations är scope 1, scope 2 är elektricitet från, från utilities, um, typ elektricitet, värme uh, till kontoren och uh, scope 3 är egentligen allt övrigt indirekt i värdekedjan. Uh, så det kan vara inköp av varor och tjänster, det kan vara uh, affärsresor, det kan vara uh, varutransporter, det kan även vara om du är en investerare och har investerat i en portfölj av andra bolag och de här bolagen släpper ut CO2-utsläpp. Och, och ja, men som, som du då sa, det är framförallt den här liksom Scope 3-värdekedjan som är 90% av, av utsläppen. Då. Och vi kan även se i Sverige till exempel, vi brukar ju ofta klappa oss själva på axeln och säga att vi är så himla bra på det här med klimat. Ja, visst, liksom. vi har väldigt mycket äh, vattenkraft, äh, vi har också kärnkraft, vindkraft. Äh, så vår elnät släpper inte ut så himla mycket CO2-utsläpp. Men om man tittar på vårt konsumtionsbaserade avtryck, alltså vårt Scope 3, så är det bland det värsta i, i världen. Äh, för vi konsumerar så många grejer som faktiskt har ett, ett, ett utsläpp fast de utsläppen sker liksom i värdekedjan någon, någon annanstans i världen. Liksom textilierna vi, vi köper, ja, men då sker det ju utsläpp ja, men kanske i, i Bangladesh där de produceras eller om vi köper elektronikprodukter så släpps det ut i, i gruvorna i, i Kongo liksom, där metallen bryts och det släpps ut i ja, kanske Taiwan eller Kina där, där mikrochippen äh, produceras. Så just det här med skop liksom, 3 är, är något är enormt viktigt. Och jag tror även att det är viktigt ur ett hänseende Att vi, de stora bolagen här i väst behöver jobba med sina leverantörer liksom, i Global South eller i andra, andra utvecklingsländer och faktiskt jobba tillsammans för att minska de här fotavtrycken. Då. Men ni pratar mycket om CO2, alltså koldioxid, men menar ni växthusgaser generellt? Alltså bredare vi perspektiv. menar växthusgaser generellt. Så, CO2 så, ett, så egentligen så menar vi CO2-ekvivalenter. Ja, uh, olika växthusgaser har ju Uh, olika påverkan på uh, global uppvärmning. Uh, så när, när jag säger CO2 så menar jag egentligen CO2-ekvivalent. Så det kan till exempel vara uh, metangas eller um, andra frioner eller egentligen vilken växthusgas som helst. Då. Mm. Men jag tänker om, om vi nu pratar att det blir lagstiftning, lagstadgade krav på sån här typ av bokföring och rapportering. Behöver ni då bli certifierade av en tredje part för att garantera att era siffror stämmer och att det liksom blir korrekt när man använder sig av er tjänst? Inte än tyvärr. Och egentligen är det här ett stort problem i dagsläget. och Det är ett problem som vi liksom delvis försöker å, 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 å lösa och har uppmärksammat under lång tid. Nämligen att CO2-siffror är inte jämförbara såvida man inte har en standard. Jag menar vi har byggt vår standard baserad på vad som kallas Greenhouse gas protokollstandarden och vi har, vi har liksom byggt en beräkningsmotor. Vi tror att den här beräkningsmotorn är den mest exakta i världen men det spelar ingen roll om vår beräkningsmotor är mest exakt i världen om en mängd andra företag använder sina egna standarder eller Excel-ark eller vad det nu kan vara för att räkna ut sina CO2-utsläpp. Det innebär ju att siffrorna mellan bolag kommer inte ens en gång vara jämförbara och det kanske till och med inte ens en gång är jämförbart inom samma bolag över tid. Om man säger att ett bolag räknar ut sina CO2-utsläpp på ett sätt, ja men sen den personen som, som räknade ut de här CO2-utsläppen han kanske flyttar till något annat bolag eller går i pension och sen kommer ta en ny person över och räkna på sina sätt. Så det här är ett problem som vi ser hela tiden och framförallt så har vi en liksom väldigt stor rörelse där vi behöver flytta liksom, I mean, 100 trillion euros från icke hållbara bolag till hållbara bolag. och Vi har inte ens en rätt måttstock för, för att mäta det här vilket är enormt problematiskt. Så jag kom precis tillbaka från en, en resa i USA där jag hade möjligheten att, att träffa eh, Secretary John Kerry som då är, är, är den personen i USAs regering som jobbar med um, klimatfrågor. Uh, han har bland annat varit liksom förkämpe för det här med Carbon Disclosure CESC Filings. Och det var liksom just en av de grejerna vi pratade om i, i vårt möte och som jag pushade för just mm. vikten av att standardisera det här med, med accounting. Så min, min förhoppning är, men vi är inte där än, att bolag som oss själva som gör accounting-mjukvara, men även bolag som tar fram man, hållbarhetsredovisningar med CO2-siffror behöver liksom, man, granskas och att det finns en officiell granskningsstandard för hur man gör det här. Det tror jag är liksom enormt viktigt för att ha en välfungerande marknad. Mm. och uh... Att få reda på sitt avtryck är ju en sak. Sen ska man ju agera också. Och om man, Det man inte kan dra ner då i sin egen verksamhet, eller scope 1, 2, 3, vill man ju då klimatkompensera på andra sätt. Och Det här har ni också byggt på då som en tilläggstjänst, eller hur ska man tolka det? Så vi, Det pratas väldigt mycket om vad som kallas för carbon offsets. Vi är väldigt noga med att inte använda det ordet, utan prata om climate investments. Och det alltså finns inte en stor klimatkompensera, skillnad. utan klimatinvestera? Nej, klimatinvestera. Okay. Och klimatkompensera, eller carbon offset som det kallas på, på engelska, det är oerhört problematiskt för att vi i dagsläget har inte en välfungerande marknad för klimatkompensation. Så kvaliteten av projekt varierar något enormt. Många av de projekten som säljs fungerar inte överhuvudtaget. Så om man tittar, det, liksom, det gjordes en EU-studie på eh, I mean, FNs Clean Developmental Mechanism som är liksom en, en, en artefakt från eh, I mean, Kyoto-protokollet. Och eh, om man tittar på de projekten uh, som framför allt handlar om uh, att plan, plantera träd och bevara skog, så 85 procent av de projekten kunde inte ens gång påvisa att man reducerade CO2-utsläpp överhuvudtaget. Och det beror på många anledningar. Det, det finns liksom vissa kriterier som man behöver titta på. Det är, man behöver titta på additionality. Så additionality innebär egentligen, amen, om jag investerar i just det här projektet, som till exempel att bevara en hektar skog, kommer det leda till att skogen verkligen bevaras jämfört med vad som hade hänt om jag inte investerade. Så det är till exempel ett stort problem att men, många av de här projekten säljs som att men, vi bevarar skog, men den här skogen hade ändå inte huggits ner på ett bra ja, tag. Klart. Så då, liksom, men, då bidrar inte de här extra pengarna med någon klimatnytta överhuvudtaget. Ett annat fenomen är, kallas för leakage. Um, leakage, det är helt enkelt när men, en skogsägare kanske säger Ge mig lite pengar så bevarar jag den här skogen. Men skogsägaren kanske bara har planerat att hugga ner en hektar skog per år i vilket fall. Så nu när de inte hugger ner den här hektaren så hugger de ner en annan hektar istället. Vilket återigen innebär att äh, den här investeringen spelar väldigt lite roll. Ett, ett äh, 3D-fenomen kan vara double counting. Äh, säg till exempel att ett, ett bolag äh, men betalar för en sån här äh, klimatkompensation i, i ett annat land, säg Brasilien, för att bevara en, en, en hektar skog. Och då säger det här bolaget att amen, jag tar credit för att jag har bevarat den här skogen. Men då kanske liksom Brasiliens regering eller skogsägare säger samma sak. Och då plötsligt dubbel, dubbelräknar vi liksom mm. crediten. Så det här med double counting är, är ett annat stort problem. Men ett fjärde stort problem som inte borde talas mycket mer om, det är permanens. Hur länge stannar koldioxiden från atmosfären i ett visst sånt här klimatinvesteringsprojekt? Och det är väldigt stor skillnad. Men vissa av de här skogsprojekten, men där är CO2 bara bundna till, till träden i kanske tio år innan skogen huggs ner eller bränns ner. Men har man någonting som till exempel, tar man något som Climate Works de bygger liksom stora fläktar, tar och drar ut CO2 ur atmosfären och sen gör om det här till någon typ av mineralsten. Liksom. Den stenen kommer stanna och vara sten i men, tiotusentals, om inte hundratusentals år. Så det finns en viktig princip där att när vi släpper ut CO2-utsläpp så stannar den här co 2 i atmosfären i 500 år, kanske tusen år. som vi då betalar för Ja, men ett ton som bara stannar ute från atmosfären i tio år och sen kanske vi betalar för ett ton som stannar ur atmosfären i tusen år. Det är väldigt stor skillnad. Men marknaden och företagen förstår inte den skillnaden. Att ja, men ett ton är inte alltid ett ton utan det är ton gånger antalet år, alltså tonår som egentligen mm, spelar roll. Så vad jag försöker säga med hela den här långa ut, utläggningen det är att det här med investeringar i nature-based solutions, i att plantera träd, i att bevara skog, i att dra ut CO2 från, från atmosfären, det är enormt viktigt för att uppnå våra klimatmål. Men det, precis som allt annat, kräver rätt standarder och rätt accounting-principer. För annars är det väldigt lätt um, att ja, ägna sig åt greenwashing. Och det är det vi ser att många företag ägnar sig åt vad vi kallar för unintentional greenwashing. Så unintentional greenwashing det är när du ja, men inte har standardiserade beräkningsprinciper för hur du räknar ut dina CO2-utsläpp. Du kanske bara räknar på din elektricitet för det är enkelt att räkna. Så det slutar med att du kanske räknar på bara 10% av dina utsläpp. Och sen tänker du att ja, men det här med att liksom, ja, men betala för att bevara skog det låter som en kanonbra idé. Um, så då, då spenderar jag lite pengar på det. Jag kanske betalar uh, en uh, euro per ton. Men faktum är att väldigt få av de här projekten faktiskt uh, har någon positiv påverkan överhuvudtaget. Så det blir liksom multiplikativt att om du tar och bara räknat ut 10% av dina utsläpp och sen investerar i projekt som faktiskt bara Uh, drar ut 10 av av 2 som de påstår uh, sig mitigera ja, men då blir det att du egentligen bara har tagit bort 1 procent av dina totala utsläpp. Uh, medan företagen tror att de har tagit bort 100 av sina utsläpp. Men egentligen har de bara tagit bort mm -hmm. 1 procent och sen sätter de liksom någon stämpel att nu är vi klimatneutrala. Um, och jag menar, jag, igen, liksom, jag, jag säger inte att man inte ska investera i klimatkompensation. Utan vad jag säger är tvärtom så är det enormt viktigt att investera i klimatkompensation. Men det är enormt viktigt att göra det med integritet så man investerar i rätt projekt och att man investerar med rätt accounting baseline, alltså med rätt klimatbokslut med korrekta siffror. För annars så blir det lätt att man ägnar sig åt greenwashing utan att ens en gång veta om det. Finns det några speciella branscher som du tycker är mest spännande att jobba med? Som har störst behov av era tjänster? Egentligen inte. Det som är väldigt spännande med just det här med carbon accounting och klimatbokslut det är att alla branscher påverkas. Så vi jobbar med liksom bolag inom energi, logistik, bygg, industri, manufacturing, retail. Vi, vi jobbar liksom, liksom med all, alla industrier. Uh, men framför allt tycker jag nog att det är spännande att jobba med bolag som har höga Scope 3-utsläpp. Um, för att då kan man jobba tillsammans med bolagens värdekedja. Och det tror jag kan ha liksom ripple effects. Jag tror att den här typen av nätverkseffekter är absolut nödvändiga för att världen ska gå mot net zero emissions. Alltså att är jag, jag ett stort bolag och har en stor del av mina utsläpp i min leverantörskedja så behöver jag hjälpa mina leverantörer och bjuda in mina leverantörer till plattformen. Så, så det tycker jag är, är extra spännande för då får man liksom den här multiplicatorn där fler och fler bolag Äh, ta någon typ av uh, action. Då. Mm. Men, och, och vad är det för typ av klimatinvesteringar som ni erbjuder då? Ja, så vi har precis uh, börjat erbjuda det här uh, och det är egentligen att vi har tagit fram en, um, men, en portfölj av olika projekt som vi, uh, som vi tror på uh, och det är liksom en, en blandning av uh, olika typer av carbon, carbon removals helt enkelt. Um, så, det är inte liksom, men, någon, någon särskild vertikal utan det är snarare att okay, vi har tittat på de här kriterierna kring leakage, additionalitet, non-double counting, uh, permanence uh, när, när vi har gjort urvalet. Liksom. Okay. Så det är, är det är mer tech än just uh, plantera träd? Um, nej, det är inte nödvändigtvis mer uh, tech-orienterat. Det beror på vad man menar med tech. Liksom. Som till exempel det här med biochar. Det är ju någonting som är liksom väldigt, väldigt lovande. Biokol från uh, bio sl slamm och avfall? Ja, Exakt. Mm. Uh, och det är ju liksom en viss vad ska man säga, teknik uh, som, som krävs för att göra det. Um, men det är inte liksom på samma high tech-nivå som Uh, som till exempel Direct Air Carbon Capture through Mineralization liksom, har stora fläktar som drar in uh, CO2-utsläpp. Liksom. Mm. Men båda kan vara relevanta? Uh, ja, det. absolut. Båda är relevanta. Um, så, och det, finns, uh, det är väldigt spännande att se att det kommer väldigt många nya uh, startupbolag bolag som, uh, som jobbar med olika lösningar på att liksom, um, permanent uh, ta bort CO2 ur, uh, uh, ur atmosfären. Uh, om med permanent, ingenting är ju permanent i liksom geologisk skala, men i alla fall att, det, att vi pratar om tusentals år. Liksom. För det kräver någon typ av ekvivalensprincip att om CO2-utsläppen stannar upp i atmosfären i tusen år, släpper jag ut ett ton och det stannar i tusen år. Om jag vill ta bort ett ton så vill jag att det ska stanna utanför atmosfären i tusen år. Annars är det inte ekvivalent. Liksom. Mm. Uh, så ja. investerar jag i någonting där det bara stannar från atmosfären i tio år, då, då, är, då är det inte ekvivalent med vad jag har släppt ut. och Det är därför vi liksom tycker om att prata om uh, klimatinvesteringar uh, istället för klimatkompensation. För egentligen liksom, så enda sättet du kan kompensera för vad du gör som, företag det är att faktiskt dra ner på dina egna utsläpp. Det är ditt största ansvar att, som, som, som företag att dra ner på dina utsläpp. och uh, Bara för att du betalar någon annan eller investerar i någon annan för att göra uh, men, någon typ av jobb med att och, och ta bort och mitigera utsläpp så, så gör det inte att liksom, dina egna utsläpp liksom, på, på något magiskt sätt uh, försvinner. Precis, Det brukar vara invändningen mot klimatkompensation, att man nästan köper sig fri och fortsätter med sin mm. ohållbara verksamhet. Mm. Men ja, Det råder lite delade meningar. Men tror du att sådana här tekniker som Direct Air Capture till exempel kan det komma ner i kostnad så att det blir relevant på ett annat sätt? För det är också Många avfärder för att det är för dyrt. Jag tror att det kan komma uh, ner till en bra kostnadskurva uh, de kommande årtiondena. Uh, men återigen, vi behöver både och. Alltså, en stor anledning till att jag startade Normative från första början är att jag liksom, uh, men in, innan jag startade normativ så, så jobbade jag på ett forskningsinstitut i, i Oxford uh, som heter Future of Humanity Institute. Så det var liksom ett cross -disciplinärt institut som jobbade kring uh, men globala risker och globala existentiella risker som mänskligheten ställs inför. Och det här med Species Extinction och Loss of Biodiversity, men om man tittar på det liksom, ur ett större perspektiv så är vi i mitten av en liksom artutrotning som världen aldrig har skådat förut. Och en stor anledning till den artutrotningen, är, menar, det är samma anledningar till att vi ser klimatförändringar, det är att vi har en ohållbar eh, linjär ekonomi. Så vad jag ville komma med det här är att men, plantera träd och bevara skog. Det bör vara också artrikedom. Ja. Mm. Så det är någonting, har andra liksom, positiva aspekter. Ja. Men däremot om man ser det globalt sett, för att vi ska nå tillbaka till, till rätt nivå CO2-utsläpp i atmosfären, så räcker det inte med att vi planterar träd. För det, vi kommer ta slut på land och plantera träd på. Vi, vi behöver liksom land till dagens, till, till att odla mat till vår världsbefolkning. Uh, så vi kommer inte kunna plantera tillräckligt många träd för att dra ner på CO2-utsläpp. Så vi behöver andra lösningar också, som till exempel Direct Air Carbon Capture eller Biochar eller vad det nu kan vara. Så, så jag, jag tror det är viktigt att liksom ha en, en marknadsplats för väldigt många lösningar. Uh, men för att ens en gång kunna ha en sån marknadsplats så behöver man ha standardiserad carbon accounting och standardiserade klimatbokslut. För då blir det liksom en likabehandlingsprincip. Det går att jämföra olika bolags CO2-utsläpp och därmed också jämföra, men vad bör de göra för investeringar i Nature Based Solutions eller uh, Direct Air Carbon Capture eller, um, eller vad det nu kan, uh, kan vara. Uh -huh. Och Future of Humanity på Oxford, uh, vilka är det som är där? Det är Anders Sandberg? Anders Oliver. Sandberg, Nick Boström, uh, Stuart Armstrong, Toby Ord, Sean O'Hagerty jag har alltid svårt att uttala hans, hans efternamn. Men det var, det var de som var där um, när jag var där. Ja, just det, Daniel Dewey var där också. Men nu, nu är det lite annat, annat folk där. Liksom. Så mycket existentiell risk och effektiv altruism och absolut. Och absolut. Filosofier. Ja, Absolut. Och det är ju effektiv altruism som egentligen man, inspirerat mig till att uh, starta det här bolaget från från första början. Och jag tror att det mest effektiva vi kan göra det är att reducera globala risker. Och många av de största globala riskerna vi ser idag kommer från externaliteter, från ekonomiska aktiviteter. Alltså när jag köper in olika varor och tjänster så påverkar det planeten och de planetära systemen negativt på ett sätt som ja men, leder till exempel till artutrotning. Liksom. Så det var det du fastnade för där då? För det finns ju en, en palett av existentiella hot? Ja. Att säga. Det stämmer. Nu är vi alltså man... på kärnvapen istället. <laughs> ja, ja men exakt. och det var ju någonting som vi jobbade med också. Mm. Liksom, ja, men, kärnvapen, klimatförändringar, AI. globala pandemier, AI, AI-risker är någonting som jag tror är högst, högst relevant och viktigt också. Men, jag kan... men kanske bara <laughs> lite så här historiskt sett. En viktig del i mitt liv, varför jag gör det jag gör, det är att jag har som princip att jag vill leva mitt liv med full intentionalitet. Och för mig så innebär det att leva enligt mina värderingar. Um, och ja, men en ögonöppnare för mig det var egentligen när jag var sex, sju år gammal. Um, vi bodde då i Hör, uh, som är en, en väldigt liten ort uh, i Skåne nära hör så fanns en djurpark som heter Skånes djurpark där man kunde äh, men, klappa får och getter och äh, äh, men, allt, allt möjligt. Äh, och jag insåg väl vid tidig ålder att okej, okay, de här djuren som jag äter som en del av, av, men, av, av min mat faktiskt påverkas negativt och dör på grund av min konsumtion. Alltså samma djur som jag äm, ja men, klappar nästa dag liksom, ä, som, som vi besöker djurparken. Och det fick mig då att fatta- alltså det skapade en väldigt stor kognitiv dissonans att inte leva enligt sina värderingar. Och Mitt enda sätt att ta mig ur det där var att ja men, helt enkelt välja att bli vegetarian vid väldigt tidig ålder. Och jag menar, sen dess så har jag alltid Liksom varit lite grann sökande och tänka efter men hur kan jag leva utifrån mina värderingar fullt ut och vad är mina värderingar. Och sen när vi fick tillgång till, till internet när jag var ja, men kanske 12 år eller något sånt så, så började jag ja, men söka väldigt mycket på, på internet, på Wikipedia, läsa filosofiartiklar och kom fram till att ja, men det finns ju faktiskt en filosofi för det här som kallas för utilitarism vars princip är att du bör maximera välbefinnande i världen och minimera lidande. Och det var någonting som jag verkligen fastnade för vid tidig ålder. Och sen on online så, så hittade jag liksom en grupp med vänner som men, tänkte lite samma sak. Så men, väldigt, väldigt tidigt så blev jag en del av det som sen senare kallades då effektiv altruism altruismrörelsen då. Det var det som fick mig att flytta till, till Oxford och sen jobba på det här med globala risker. För man ser på liksom, ja men, om man ser på alla medvetna varelser som, som existerar och kommer att existera så lever, finns nästan alla liv i framtiden. Om man ser bara på vår egen planet så har den här planeten kapacitet till liv i ytterligare en miljard år. Uh, vilket gör att vi pratar liksom miljarders, miljarder uh, potentiella liv. Uh, och om vi tar död på allt liv på jorden idag så påverkar inte det bara oss idag utan det påverkar alla de här miljarders, miljarden, potentiella liven i, i framtiden. Så det fick mig att bli väldigt övertygad om, om jag bara kan spela en väldigt, väldigt liten roll i att reducera den här typen av globala risker så skulle jag ha väldigt stor påverkan. Men om det bara är 0,00001% sannolikhet eller lägre så att, att jag faktiskt kan reducera någon sån här global risk så är det, är det värt liksom min fulla energi att faktiskt, faktiskt göra det. Mm, just det. Jag, har, jag antar att Peter Singer har varit Ja absolut, han relevant. har varit en stor inspirationskälla. Peter Singer och sen även mina tidigare kollegor på, på Future Humanity Institute och ja, Nick Boström och hans, um, hans uh, research kring, kring globala existentiella risker. Samma sak med, med Anders Sandberg, Toby Stewart. Väldigt uh, inspirerande uh, gäng och har fått, uh, fått jobba med. Mm, och Anders Sandberg har vi haft i podden tidigare ett kort avsnitt. Och uh, Om man vill läsa mer om det här så är det Toby Wards bok The Precipice som ofta brukar lyftas fram som den husbibeln numera. Mm. Hej, ursäkta att jag stör men jag kommer in med ett litet reklamavbrott här. Heja Framtiden växer ju nu till ett regelrätt litet mediehus egentligen. Jag jobbar just nu febrilt med mina briljanta partners för att sy ihop två stycken printmagasin som ska distribueras med Dagens Industri i juni. Det ena är Framtidens Hållbara Matsystem som vi gör för fjärde gången och det här produceras i samarbete med branschorganisationen Livsmedelsföretagen. Dessutom så gör vi ett annat försök på framtidens hållbara transportsystem tillsammans med forskarteamet Sustaintrans på Blekinge Tekniska Högskola. Mycket kommer att handla om elektrifiering förstås. Det blir vägtrafik och gods och mikromobilitet och flyg, tåg, sjöfart, allting. Så att framtidenshållbara.se är den plattformen där allting samlas från de projekten. Och kontakta oss gärna för offert om ditt företag vill med och synas i en lösningsorienterad och framtidsoptimistisk kontext. Jag har dessutom liksom börjat blogga på co United Spaces hemsida, unitedspaces.com. Varje fredag där skriver jag om framtidens arbetsliv och roliga startups och andra spaningar som kommer min väg. Håll utkik efter det. Och som kronan på verket så har jag smugit igång ett eget litet bokförlag också, Heja Framtiden Förlag. Första utgivningen sker nu tillsammans med Warp News. Den heter Naiva Pessimister. Och det är journalisten Rika Gert som har kartlagt några av historiens största domedagsprofeter och teknikpessimister. Det visar sig nämligen att de oftast har ganska fel i sina förutspåelser om den nalkande undergången. Den boken samt mina två egna böcker Vad händer nu med framtiden? och Nu fattar jag, som jag skrev tillsammans med Henrik Smolak från Under 15 Båda, alla tre finns att beställa i Framtidens nya webbshop. Gör det om du vill stötta det jag gör. Länken finns på hemsidan. När jag spelar detta är det snart maj. Jag ska hinna med väldigt mycket under den här månaden. Bland annat kommer jag att befinna mig på två viktiga mässor. Först ut är Nordic Future Food på mässan 11-12 maj. Där jag ska podda och intervjua spännande aktörer inom Foodtech och framtidens matsystem. Boka biljett på nordicfuturefood.se Och så har jag ett fin, fint samarbete med Nordic Sustainability Expo på Stockholmsmässan veckan därpå, 17-18 maj. Landets främsta hållbarhetsexperter kommer att vara på plats för att ställa ut och samtala, föreläsa och nätverka. Jag är där med poddmycken och kommer att ha lite, förhoppningsvis ha lite sensamtal också. Jag är med hela vägen, 17-18 maj. Nordic Sustainability Expo.se din biljett redan idag. I sommar är det ju förhoppningsvis dags för Almedalen igen. Efterlängtat återseende. På Gotland så kommer jag också göra ett kul samarbete då med eventbyrån Herr Omar i något som kallas Studio Almedalen. Där jag kommer att göra en lunchpodd från en glasbur mitt i stan. Kom förbi och knacka och säg hej om du är i Almedalen 2022. Kolla in studioalmedalen.se för eventuella samarbeten där. Det vore superkul att göra något ihop. Ja, det var väl det. Signa gärna upp dig på mitt nya nyhetsbrev på Substack. Det är under namnet Christian von Essen. Jag skulle säga att du hittar allt av det här ovanstående som jag pratar om nu på hejaframtiden.se för enkelhets skull. Det finns också en ny Facebook-grupp som heter Heja Framtiden där vi kan diskutera aktuella ämnen. Annars finns vi förstås som vanligt på LinkedIn, Instagram, Twitter och Facebook. Tack snälla för att du finns och för att du lyssnar. Nu tillbaka till programmet. Vad ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Det är väl precis det jag funderar på. Bra fråga. Jag skulle besöka 80,000 hours. Så googla 80,000 hours eller gå .org. till 80,000 hours.org. Och så har de en karriärguide för hur man kan ha så stor påverkan som möjligt i sin karriär. Du spenderar 80,000 timmar på att jobba på din karriär och då kan du lika gärna spendera på någonting som tid på någonting som överensstämmer med uh, dina värderingar. En grej du kan göra om du är intresserad av att, att jobba med klimatförändringar är att jobba på ett företag som Normative till exempel. Du kan kolla på vår, vår hemsida ja, vad vi har för uh, annonser ute. Um, men generellt sett så, um, men för de som, som har liksom en entreprenöriell anda så kan det också vara ett sätt att ha väldigt stor uh, påverkan. Men jag tror man behöver ett visst liksom, mindset för att ge sig in i entreprenörskap. Uh, det är, men, om, man, om man bara tar vårt eget företag, men, det tog ju oss sex år innan och vi liksom, kunde få komma igång överhuvudtaget. Och det är egentligen bara i senaste ett och ett halvt året som vi har liksom, haft men, många, många kunder som har gått med i plattformen. De tidigaste sex åren var egentligen och, Liksom slå sitt huvud blodigt mot en, mot en vägg sådär och det är en liksom stor del av, av entreprenörskapet mm. egentligen och, och inte, inte ge upp eller att ge upp om, om man inser att det, det man gör inte kommer att funka. Anledningen till att jag inte gav upp det var ju att jag visste att världen går emot, amen, vi, vi, vi måste reducera våra utsläpp det, det finns ingen annan väg uh, och det är bara en tidsfråga innan vi inser att vi måste mäta våra utsläpp för att kunna reducera dem. Uh, så den logiken liksom fanns alltid kvar i mig. Även om kunder inte var intresserade och ha möten med oss och inte, inte så många företag brydde sig uh, men då för, för åtta år sedan så, så Amen, tyckte jag den logiken fortfarande var väldigt sund. Liksom, att det här kommer bara bli mer och mer akut. som liksom, Vi tar ett tag tillbaka, steg tillbaka och bygger vår mjukvara och bygger vår infrastruktur så kommer marknaden komma förr eller senare. Men jag, men jag skulle verkligen inte liksom, rekommendera att stånga sig blodig mot en vägg med någonting där det inte finns någon liksom, logisk anledning till att ja, det kommer fungera och alla kunder tycker att det man gör är dåligt. Liksom. Då är det ibland bara bättre att lämna och gå vidare till nästa sak. Liksom. Nej, ibland kan det bli så här med såna här tips, så här mm. uthållighet, ge aldrig upp och grit. Och mm. liksom. Men tänk om man, gör, om man är inne på en felaktig bana och ja. liksom går sönder för att man har en dålig affärsidé. Helt ja. helt. Det är inte heller vettigt. Och Det finns ju liksom en viss selection bias i det här. Eller vad det är, vad som kallas, selection bias. Det är att man hör bara om de entreprenörerna som har lyckats. Mm. De vill ju liksom berätta sin historia, medan men, det finns ännu fler entreprenörer som följer de här liksom, så kallade, quote on quote, goda råden som faktiskt inte lyckas. Så man, det, finns ju alltid, det finns många sådana här böcker. Menar, vi har intervjuat uh, uh, the ten most successful entrepreneurs in the world. They all have, you know, top ten facts in common, they mm. never give up and uh, the morning, they work hard, the morning routines. And, uh, the morning routines och, <laughs> du vet alla de här grejerna. Men vi ska komma ihåg att det kanske är ännu fler personer som har exakt samma vanor vars liv blir helt ruinerade för att de aldrig ger upp och satsar alla sina sparpengar på liksom en failing startup som, som kommer att musikas. Och familjen lämnar och de dör ensamma. Liksom. Så, och de, de, deras historia är inte lika liksom häftig och, och, och sexig att och, och, och berätta. Så. Nej, det är sant. Men nu har ni fått in Förra året här, var det 100 miljoner från en investering och sen var, fick ni också från Google 10 mm. miljoner. Yes, stämmer. Och, och, de, och 10 miljonerna var inte, inte villkorade, alltså det är inte en investering utan det är ett bidrag, ett stipendium. Det är, precis, uh, det är ett bidrag från uh, google.org som är Googles uh, filantropiska arm. Där har vi jobbat tillsammans med, med google.org äh, inom ramen för ett fellowship program också. Äh, så jag pratade tidigare om value chain engagement och att vi lanserat något som kallas business carbon calculator äh, som gör det väldigt enkelt för småbolag och äh, framförallt småbolag i, i, i leverantörskedjor att räkna ut sina CO2-utsläpp. Äh, det var någonting som vi byggde tillsammans med äh, google.org äh, och de äh, skickade över liksom... Äh, tolv personer heltid, ingenjörer och produktpersoner och faktiskt bygga det här tillsammans med oss. Så pengar och kompetens? Absolut. Okay. Har du bra lästips eller poddtips? Bra fråga. Jag har ju tyvärr inte så mycket tid att um, läsa eller att lyssna på poddar numera. Um, jag, jag är så pass liksom jag, jag brukar mest läsa scientific papers, det, det är det jag brukar läsa om, om, om dagarna. Men um, om jag skulle rekommendera någonstans att um, läsa om intressanta liksom, filosofi eller effektiv altruism så är det ju ett, ett forum som heter Les Wrong som har väldigt mycket bra material. Och, um, Ja, men jag har nog faktiskt inga äh, jätte, jättebra tips där. Jag kan ju tipsa om många böcker som jag vet äh, ska vara bra. Äh, och jag vet ungefär innehållet i böckerna för att jag känner personerna som har skrivit dem. Men det, det är svårt att rekommendera något som man inte har faktiskt, äh, hunnit läsa än. Ja, det känner jag alltid när mm. folk lägger upp så här. Åh, den här nya boken ska jag läsa. Du vet ju inte vad som står i ja, exakt. Det <laughs> är lite, lite, lite riskigt. Alltså. Ja, men eh, som en grundläggande effektiv altruismbok så är ju Will McCaskills eh, Doing, Doing, Doing Good Better, Doing Good Better är, ja. är, är en bra introduktion. Så att säga. Den är en fantastiskt bra eh, introduktion. Um, måste jag måste erkänna att jag har, har inte läst hela boken Nej. heller. <laughs> du alltså, jag, ja, ja, jag, jag jobbade ju där i, i, i Oxford. Och men um, bodde tillsammans med, uh, med Will och ett gäng andra personer när han, han skrev den här boken. Så jag känner att jag har en väldigt bra grepp av vad den handlar om. utan jag att, att ha läsa? Uh, har läst den. Liksom. Uh. Ja, Häftigt. Um, vem tycker du att jag ska intervjua i här framtiden? Bra fråga. bra fråga. Det finns ju ett gäng andra bra uh, klimatentreprenörer som Ja, men till, exempel, ja, men till exempel så har vi ju uh, Doconomy uh, och deras vd Mattias. De, de gör väldigt många bra saker med klimatberäkningar men det är framförallt mot konsumenter och med uh, bankdata då. Och uh, sen har vi också ja, men Climate View. De jobbar ju framförallt med liksom, kommuner och regeringar och det är lite intressant. Vi, vi konstaterade då uh, men både vid Economy och, och Climate View att vi kommer alla från Sverige och vi är kategoriledande med carbon accounting mot företag och eh, amen. Klimatdata mot kommuner och regeringar. Och klimatdata mot konsumenter respektive. Mm. och Vi, vi liksom sitter alla i, i Stockholm. så Det tyckte jag var ganska, ganska intressant. Ja, verkligen. Eh, Einar Bodström. Ja, precis. Einar, eh. Hade jag i avsnitt 250. Aha, så du har redan haft Einar? Mm. Ja, men där ser man. Och sen har jag pratat med SustainLab som kommer inom kort. De gör väl något liknande översikt av uh, hållbarhetsavtryck. Mm. Yep. Uh, men det är väl bara bra att det finns många aktörer på den här marknaden? Absolut, 100%. procent. Men jag kan säga att något av det mest frustrerande det var för åtta år sedan när vi var enda aktören på marknaden för att mm. det inte fanns en marknad. Nu när det i alla fall finns en marknad och det kommer nya konkurrenter varje dag då, då känner man sig i alla fall mindre, mindre knäpp. Uh, och Då känner man att okay, det finns faktiskt andra likasinnade som vill jobba på de här globala utmaningarna. Uh, och uh, det, det känns bra. Har du, känner du dig hoppfull inför framtiden eller fortfarande, uh, är det fortfarande blandat oro och hopp? Jag kan säga att varannan dag är förtvivlan och varannan dag är hoppfullhet. Jag kan säga att jag har känt väldigt stor hoppfullhet de närmaste ett och ett halvt åren. Det är en enormt stor skillnad i den typen av diskussioner som tas. Det har flyttats från att bara vara någon grej som marknadsavdelningen pratar om på företaget till något som vdn och styrelsen pratar om också. Och det finns fler företag än någonsin som har net zero targets, vilket är enormt viktigt. Och om man ser från äh, COP26 i Glasgow då förra året, vi, vi var där också, äh, så var det ett steg i rätt riktning. Om man liksom slår ihop alla commitments som, som gjordes av alla världens länder så är vi fortfarande på liksom, en och en halv, under en och en halv grad, vilket vi måste vara. Men vi är betydligt närmare halv grad i alla fall. Uh, så på så sätt så, så är jag hoppfull. Och det liksom, just när det gäller klimatförändringar så är det inte så binärt som att okay, antingen så går hela världen under uh, eller så klarar vi oss och lever lyckliga alla dagar. Utan allt, Det finns ett mellanting. Uh, och om vi klarar av att nå liksom, I mean, 1,8 grader eller 2 grader så är det betydligt mycket bättre än fyra grader. Fortfarande inte lika bra som en och en halv grad men det är liksom inte så, uh, så binärt så, så på så sätt så är jag uh, hoppfull. Jag är även hoppfull kring att klimatförändringar är en av många externaliteter. Och om vi hittar ett bra sätt och rätt accountingprinciper uh, för att företag ska ta ansvar för klimatförändringar uh, då kan man applicera liknande principer för att de ska ta ansvar för andra externaliteter också uh, som luftföroreningar eller vattenförsurning eller uh, övergödning eller vad det nu än kan, uh, kan vara. Alltså Det känns som att vi går i, uh, i rätt riktning men i slutet av dagen så går vi inte i rätt riktning uh, tillräckligt snabbt. Uh. Naja, uh, uh, det de... Positiva är väl också att vi, om arbetet utförs så äh, det är det ingen risk. Alltså, om det skulle visa sig att världen inte går under trots allt så har vi ändå bidragit till en, till en bättre värld. Alltså det finns, ja, ingen... 100%. 100%. <laughs> det finns ingen uppoffring på det sättet. 100% uh, och uh, att göra oss av med fossil fuels uh, i vår världsekonomi, det måste vi göra förr eller senare för att det är en ändlig resurs. Uh. Så vi är betydligt i en bättre situation om vi gör oss av det tidigare snarare än, äh, än senare. Så absolut 100% och, och återigen, liksom, det, är inte, det är inte så binärt som att antingen går hela världen under eller så äh, lever vi lyckliga i alla våra dagar utan äh, allt finns i ett spektra däremellan och kan man bara göra en liten, liten skillnad på det spektrat så spelar det väldigt, väldigt stor roll. Nick Boström, förutom existentiell risk, så pratar han ju om någonting som kallas för astronomical waste. Och det är ju om men, handlingar som vi tar idag, som till exempel kan leda till men, lägre ekonomisk tillväxt, över, som har ripple effects de närmsta tusen åren. Liksom. Men, det spelar väldigt stor roll också på, på totalen, på totalen ska man säga, välbefinnande i, eh, i världen. Så allt däremellan undergång och total lycka är där den verkliga världen finns. Mm. Och varje, varje liten centimeter man kan flytta sig på den skalan så att säga är väldigt viktig. Men jag tror du att det binära synsättet är problematiskt? Eller behöver man den här deadline för att folk ska agera? Jag tror att man behöver sätta någon typ av stick in the ground. Så below 1.5 tror jag är enormt viktigt. Och det som är allt annat. Det, det finns någonting som kallas planning fallacy. Och det är att, om man sätter du ett visst datum liksom, så kommer man göra jobbet i sista sekund i vilket fall som helst. Så om man vill ha ett, ett visst jobb gjort en viss tidpunkt så är det bättre att sätta liksom en, en, en red line uh, och sätta det tidigare snarare än senare. Så kanske man inte når till 100% av, av resultaten. Vilket återigen, jag vill påpeka att vi absolut måste. Um, så, så jag tror att det, det är viktigt med det här binära synsättet i vissa aspekter. Men i andra aspekter så tror jag att, liksom att ett binärt synsätt är liksom enormt uh, skadligt. Så det beror nog på vad det, vad det har att göra med, mm. med. Med klimatförändringar så tror jag faktiskt att det är, är, är bra att vi, vi ser på det binärt. För att i, i viss mån så är liksom, men, konsekvenserna av klimatförändringar blir exponentiellt värre, vilket gör att det är liksom semibinärt så att mm. säga. Um, med, medan andra system som, jag vet inte, kanske polarisering inom politiken så är det enormt problematiskt att, att det är binärt. Liksom. Då bör man se saker och ting liksom lite mer nyanserat. Jag, jag tror inte det finns ett bra Nej, svar absolut. i det generella fallet om man borde se saker och ting mer binärt. Jag, än jag tänker mer för gemene man att mm. man tror att det finns ett datum då allting liksom mm. faller. Mm. Något sätt. Mm. Att unga växer upp med tron att så här, ja. efter 2030, så typ, om vi inte klarar det då kommer jorden i princip gå under. Mm. Ja, och det, det, tror, det tror jag är um, problematiskt, för det är inte, det är inte sant. Liksom. Um, alltså Klimatförändringar är förmodligen inte en existentiell risk, utan snarare en global katastrofal risk. Mm. Um, så vi behöver nog inte vara rädda på för liksom, jordens totala mm. undergång. Um, men... Vi behöver vara rädda för extremt svåra, katastrofala uh, konsekvenser. Men det, det är svårt det här med klimatsykologi, liksom. Um, för att om, om, om man ser på det binärt, men det kan innebära att man engagerar en mängd personer som inte hade varit engagerade. Men det kan ju också innebära att man alienerar uh, um, precis lika stor andel uh, som känner att uh, men det är kört ändå. Jorden kommer att gå under. Jag kan göra vad jag vill. Liksom. Det spelar ingen roll. Allt kommer att gå under ändå. Så jag tror det är viktigt att vara liksom lite strategisk i hur man kommunicerar risker för att liksom få, få Rätt, äh, men, rätt beteende. Mm. Och ser du att, att företagen har den kanske viktigaste rollen i den här omställningen? 100%. procent. Um, jag menar även om det var liksom, framförallt världens regeringar som träffades i Glasgow förra året och pratar om sina klimatmål, så är det företagen inom ländernas gränser som släpper ut all CO2-utsläpp. Det är ju inte, liksom, inte regeringskansliet eller Rosenbad som släpper ut liksom alla CO2-utsläpp, utan det är ju de stora företagen inom svenska rikets gränser Um, så det gör det liksom absolut uh, kritiskt att, att företagen släpper ut. Och jag vill också lägga till att det här med en liksom, personlig klimatbudget, många pratar om sina personliga klimatutsläpp. Det är klart man ska ta de här klimatutsläppen med i beräkningen, men i mångt och mycket så har det här varit liksom en propaganda-uppfinning från uh, British Petroleum och Big Oil för att skjuta över ansvaret till konsumenter när det egentligen är företagens ansvar. Och vi skulle inte resonera på samma sätt när det gäller livsmedel i en livsmedelsbutik. Liksom. Men säg att jag går in och köper ett äpple och det äpplet innehåller så mycket bly så att det tar död på mig. Liksom. Men då har jag en anledning och klaga till företaget. De, då kan ju inte de säga liksom att amen, amen, du borde ju ha kollat på vår blybudget på innehållsförteckningen. Liksom. Det är ditt fel att du dog. Du köpte frukten och du åt upp den. Liksom. Nej, det är inte så det fungerar när du går till en livsmedelsbutik. Så varför skulle det fungera på samma sätt när det handlar om att vi dödar vår egen planet? Det, det ska vara liksom... The default responsibility ska vara på företagen som faktiskt släpper ut. Uh, så att inte du behöver oroa dig kring varenda liten minsta grej när du går ut och handlar. Liksom. Och, vi, och vi resonerar på samma sätt med liksom, slavarbete och barnarbete. Liksom. Det är inte så här, okej, okay, det, det var ditt fel. Liksom. Nu, nu är du ansvarig för slaveriet för att du köpte den här tröjan. Liksom. Nej, det är, det är företagen själva som är ansvariga. Men återigen, så att inte det jag säger tolkas fel, såklart vi ska flyga mindre, såklart vi ska uh, köpa elbilar eller helst inte äga en bil överhuvudtaget, såklart vi ska minska vår egen konsumtion, uh, såklart vi ska göra alla de här sakerna. Men i slutändan tror jag det största skillnaden vi kan göra är att rösta in politiska partier som sätter krav på företagen och själva sätta krav på företagen. Och då menar jag inte bara konsumtionsmakten. Den är ganska osynlig för företagen såvida det inte är en väldigt, väldigt stor massa som gör det. Men det finns andra sätt. Du kan gå ut och protestera till bolag. Du kan uh, mejla dem och fråga Men vad, vad gör ni kring klimatförändringar egentligen? Uh, och på så vis sätta ett mer direkt tryck än att bara sätta tryck genom din, uh, de kronor och ören som du spenderar. Precis. Jag tänker bojkotta den här restaurangkedjan. Man bara, okej, okay. gå, gå inte dit, det är ingen som bryr sig. Liksom. Nej, exakt. <laughs> men, men är det framförallt... enda sättet som de bryr sig det är om alla gör det. Mm. Så du, din konsumtion på marginalen märks inte alls. Men hur ska du få alla andra att göra det? Men Då måste du skapa en rörelse. Då måste du engagera dig bort. Om de pengarna du spenderar. Så till exempel om du kan gå ihop och få ja men, 10 000 personer och boykotta ett visst företag som gör någonting dåligt. Ja, men då gör det plötsligt en skillnad. Men då är det inte liksom din konsumtion som har spelat roll utan då är det din bredare aktivism som har spelat roll. Och framförallt engagera sig på sin egen arbetsplats mm. för att förändra. Absolut, det tror jag, det tror jag kan påverka enormt mycket. Och jag tror vi ser ett generationsskifte där, där folk vill jobba för företag som gör någonting bra för världen eller åtminstone inte gör världen sämre. Så precis, ta upp frågan på, på, på arbetsplatsen och ta bort upp frågan bortom liksom, vi borde ha papperssugrör istället för plastsugrör i kafeterian. Det är klart en sån liten grej spelar roll, men ofta så är det liksom Ja, men, bolagets leverantörskedja och vad inköpschefen bestämmer sig att köpa in och hur man producerar sina produkter och vilken teknologi man använder som, som, som spelar roll. Liksom. Mm. Bra, vi ska avrunda där. Tack snälla Christian Rönn. Att du kom Tack till så mycket. Framför. Det var jättekul att vara här. Verkligen. normativ.io Där finns det nyheter och eh, där kan man också kolla då. Ni hade lite jobb. Eh, Absolut. Ute. Om ni är intresserade av att oh. Gå med och hjälpa världen gå mot net zero emissions och gå in på normativ.io och kolla på vår karriärsida. Perfekt. Hejaframtiden.se, där finns det inga jobb men det finns 300-tal intervjupersoner, det finns lite böcker, magasin och föreläsningar och så vidare. Så att gå in där och följ mig och Hejaframtiden i sociala kanaler. Vi hörs nästa gång med något annat. Jag heter Christian von Essen. Tack för att du lyssnade.